oneman20voices.com. Hello queens and kings of los interwebos, Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar och fortsättningen på min Grim Fandango-serie som vi fortfarande får se om det blir en serie. Jag vet inte, om det är typ 10-11 avsnitt då kan vi väl slå fast, men nu är det bara 2 så att det är inte säkert ännu. Innan jag sätter igång, hur mår du? Hoppas allting är bra. Och vill du se hela den här serien på rätt sätt, då ska du ju börja från början. Det finns en spellista här på min kanal. Så jag sätter igång. Det vi ska göra nu är ju att sno ett uppdrag. För man är lite trött på att hela tiden bli snuvad på de bästa uppdragen på Department of Death. Så ska vi se. Först ska jag nog prata med Eva. Hey, you missed a great poisoning. Yeah, and you missed a great client. Domino came back from there with a nun. Híjole, I got a tiny little man with a mean temper and no commission. Well, at least you don't work for one. You know, Copal's not really in his office. Sweetheart, I know what you're up to. Huh? You're trying to get me away from my desk so you can link all my paper clips together again. Grow up, darling. Jag har många såna här grejer som jag förstod, eftersom som sagt jag var ju 13-14 när jag spelade det här första gången och jag hängde liksom inte med i engelskan alla gånger och alla begrepp och alla uttryck, men jag kommer så väl ihåg att ju mer åren gick så förstod jag mer och mer. Idag förstår jag ju spelet naturligtvis, men du vet när jag närmade mig 15-16 så plötsligt var det nya saker som jag fattade, och det var en upplevelse. Det är väl kanske därför också som det här spelet har satt såna spår ändå. I can't find my driver. Manny, do I have to explain your job to you again? Det här är roligt. No, but I like to hear your description of it, just for kicks. Well, the Manuel Calavera that I know picks up people in the land of the living. Dead people? Preferably. And he brings them here and tries valiantly to sell them the best travel package they qualify for. If he sells them enough premium packages, our hero will be free to leave the land of the dead. Until then, he and I are stuck here having the same conversation over and over again for eternity. Så enkelt förklarat liksom vad det här, hur hans vardag funkar. Well, enough about me. What's your job like? Like babysitting, except I don't get to watch TV. What if we just skip town tonight? You and me, baby. Well, thanks for the offer, but we'd never make it out of the city alive. But In one piece, I mean. I bet I could get you out if I really tried. Oh, Manny, look at you. You're a trapped soul and you don't even know it. Why do some clients qualify for better travel packages? They led good lives, ¿Qué traes? How do you define a good life? better than yours and mine. Det var min klocka som plingade och dundra. Behöver inte börja titta på din iPad eller liknande. Det här är roligt. So what did you do in life to get stuck here? What I did back in the fat days is none of your business. You know the rules. Det här är så intressant också. Det finns så här regler för det här som aldrig kommer förklaras. Och det gör att på något sätt, jag behöver inte förklaringen kring det, men det gör att den här världen känns så otroligt mycket mer levande. Den är inte bara här framför mina ögon, utan den har hållit på länge och den finns där nu. Bra writing. Den här ska du lägga Come märke till. on, I know you work for another man besides Don. What are you talking about? I know you take memos for Hurley sometimes. Ah, Manny, just beat it, will ya? So, you going to the Christmas party? After the spectacle you made of yourself last year, I wouldn't miss it for the world. Any good gossip? Well, I heard Domino got a raise. Por favor, tell me some good news, why don't you? I still love you. You're all I really need, belleza. Nej, vi lämnar det här. Well, I gotta go hit the bricks. Ja, just det, vi kan fråga den där också. Where is everybody? Oh, Manny, did you forget what day it is today? Oh man, did I come in on Saturday again? It's the Day of the Dead. Everybody's back in the land of the living, visiting their families like we should be. Why aren't you visiting your family today? Ah, the boss is here, so I gotta be here. How about you, Cal? No one back there I want to see. And you don't want Domino here alone, getting all the good leads. That too. Var det bara jag som hörde en ljudskillnad mitt i Mans replik där? Det är sånt där som jag är skadad kring. Alltså, jag hör ju så här, okej, det där är inspelat vid ett annat tillfälle. Men det är en jobbskada. Well, I gotta go hit the bricks. Då ska vi se. Ska jag gå tillbaka till kontoret bara och se om jag har fångat allt? Eller om Dominos dörr är öppen, det måste jag kolla.
Det är den. Kan vi gå in och prata med den här? My old door. Också en bra rösttank, Domino Hurley. Those pictures come with the frames? That suit come with those holes. Douchebag. Well, at least you're not hitting the bottle anymore. Hey, Callie, how you doing? So, how'd you make out of the poisoning? Well, let's just say that Sister Calabaza has a secret passion for trains. You got a nun? Hail Mary. And you sold her a ticket on the number 9 train. Choo-choo, little buddy. Say, how'd you score? I got a mean midget I had to send parcel post. Ah, cheer up, buddy. Another day, another death. Am I right? I want to ask you a question. Shoot, slugger. Is it hard to kiss up to the boss so much when you got no lips? Hey, I got all the lip I need. I get it from you. Det gillar jag också med det här spelet, med manuset, att, förlåt om jag skrek det i örat. Det här är ju en sån här Let's Play, en genomspelning där jag, eftersom den är så pratig, eller det är så pratigt det här spelet, så jag ska ju inte prata så mycket egentligen, men jag måste ändå, jag kommer att hoppa in så där ibland. För det är väl därför du tittar på de här videorna, gissar jag. Annars hade jag kunnat göra en tyst. Men det gillar jag att han kan säga att han är en rövslickare utan att säga, de behöver inte svära och han behöver inte ta till liksom starka ord, utan den är mycket mer alltså, smart skriven på det sättet. Det gillar jag. Can I have one of your clients? Sure, Cal. Just as soon as I get one I think you could handle. I can handle anything you got, especially if that's your best right jab. What did you do to get this job? You mean what's my secret to success? No, I mean how did you screw up and get stuck here at the DOD? What sin did you commit and how long are you gonna have to work here to pay it off? Well, I could easily ask the same question of you. But I don't know the answer. I still don't know what I've done. Well, how convenient. Then neither do I. Why do you get all the good clients? You're asking the wrong guy. You should be taking a good long look at the man in the mirror. No thanks. I don't enjoy that the same way you do. Oh, burn Calavera, burn! I want to punch you in the mouth. Oh, no, not the Christmas party all over again. What happened at the Christmas party? Blacked out on the whole thing, huh? Maybe you should switch to lemonade, kid. I want to tell you something. Good. Go on and let it all out, Manny. There's no reason for you to be afraid of me. I think you're up to something. Yeah, I'm up to about 4 premium sales this week. You know, this used to be my office. Yeah, I know. I found your name on some comic books in the desk. I think we should team up. Be partners. Oh, be partners. Manny, I would, but I'm too intimidated. I could never be partners with someone who was so much more of a man than me. Oh, come on. I've seen your wife. Okay, that's the end of that lecture. Well, thank you for those words of wisdom. Det är verkligen... Well, see you in limbo. Oh, that's great. We should do this more often. Det är verkligen en grej. Om du vid något tillfälle bestämmer dig för att skaffa det här spelet och spela det, så lyssna på all dialog. För det här är ju, som du redan har förstått, inte ett spel där som kräver Twitch-reaktioner och det ska skjutas, utan det här är upplev världen, grotta i allt, titta på allt, lyssna på allt, gå fram till allting så här och bara... That's some premium looking scotch. Have some, Manny, just so you don't forget what premium tastes like. Look at all the diplomas. You have to have the proper attitude to get diplomas like those, Manny. Kan man plocka upp dem? I thought you just had to have the proper postage. Kan man plocka den? I got plenty of my own. Ja. Men precis, gå runt och göra allting. Sådär. No messages in Dom's fancy red tube. He's got a lock on it. I can't believe he doesn't trust me. Han också. Desk drawers? I don't have desk drawers. Hey, get out of there, Calavera. Hey, Dom. What's your screensaver password? Get away from my computer, man. Förlåt, men är det någon som har screensaver passwords längre? Skärmsläckarlösenord. Is it a thing? Det var så länge sedan jag jobbade på... Jag tror jag hade det på... Jag jobbade på radion, för det var senast jag satt i ett kontorslandskap. Så det tror jag hade då. Men är det någon som har det annars?
Känns väldigt 90. It's Domino Hurley, the sweatiest man in the office. You gotta sweat the cell, Callie, and you know it. Nej, nu ska vi göra rätt här. Det finns en del av mig som vill bara fortsätta och gräva i varenda hörn, men nej, nu ska vi göra rätt för oss. Upp! Nu kommer en av mina favoritkaraktärer, tror jag. Jag tror det. You and your fancy suits and your nose holes way up in the air, sticking your empty beer bottles down the message tubes. How fancy is that? Huh? Don't you boys upstairs realize the tube switcher is a sophisticated and delicate piece of machinery? Huh? You think you're better than me? No. Good. Good. Hans replik som han kommer säga senare som går, jag vet att jag har sagt den förut, men den som är I squeezed down one of these tubes like a pixie. How do you think I got in here? Through the door, just like you. Det är en sån replik som jag har kört hela många år. Och jag använder den fortfarande ibland om jag ska göra ett speakerjobb och ska göra det på morgonen här hemma. Så kan jag gå och använda den där bara som en så här övning för att få igång rösten. Ibland när den är lite seg och jag känner att den är lite så här morgonslemmig. Då brukar jag göra så här I squeeze down one of these tubes like a pixie. Och så börjar jag hicka ofta också. Det är sen gammalt. Men den brukar jag göra bara för så här ja men bra, då hittar jag volym och sen så kan jag liksom dämpa det därifrån. Fantastiskt att det är så mycket från det här spelet som fortfarande finns kvar i mig. Let's see. Where am I on this? Don Copal, Domino Hurley, Junior Sales Associates. That better not be me. Ah, the old head of the department. Way before my time. I heard he was a total slave driver. Haha, för Inka. Ja, jag vet inte. Blev de någonsin slavar till spanjorerna? Nej, nu är jag osäker. Not that I have a choice, but I wonder if I'd be happier working on a ship. Then again, I'm so competitive, I wouldn't be able to relax until I was captain. Kom ihåg den meningen. Om det här blir en serie. Annars är det värdelöst att komma ihåg. Då kan du rensa det. Now this guy, I don't know who this guy is. I think he just paid for the lobby renovation. Jävla roligt. Kan man gå in här? Ja, det kan man. Just den här. Det här kommer ihåg var svårt på PC-tiden. För att det var svårt att få han att titta åt rätt håll liksom. Nu går det ju att använda mus och tangentbord. Jag skulle kunna göra så här. Men jag vill inte. Jag vill inte! For those who enjoy no hassle travel. Kan man öppna den? I don't need the hernia. Nej. Hernia, det är ryggvärk va? Ja. Bruno, you in one of these? Must have picked them up already. De här ska vi inte använda nu, så jag går ut härifrån. Hej skväst! Är inte nu det kommer en melodi när man tittar på... Oj, tittar på tåget här. Nej, kanske inte. Om jag kanske minns fel. There she is, the number 9. One of these days I'm gonna ride her right on out of here. Nej, det var inte nu. There she is, Ja, the behöver inte titta på number den 9. igen. One Gå of these härifrån. days I'm gonna ride her right on out of here. Warning, fire system, do not touch. Det här är ju en sån här grej som man verkligen ser mot de förrenderade bakgrunderna. Att det syns att jag inte kan interagera med så mycket här. Förutom den här brandsläckaren, för den står ju ut otroligt mycket. Det är ju inte ett problem idag. Med dagens grafikmotorer så brukar man istället behöva highlighta sakerna. Så såg du till exempel i The Hunter att man var tvungen att markera dem för att de blir så svåra att urskilja från miljön. Men så var det inte på den här tiden. Den tar vi. Den ska vi ha. Jag kommer att springa och hämta den i alla fall. Kommer man in här? That wheel should open it. The wheel won't turn and the door won't budge. That red tube looks familiar. Kommer du ihåg vilken som hade röda röret? Domino Hurley. Åh jäklar, nu går jag så runt i ring. Ska vi se, vad är det jag ska ha? Jo, jag måste stoppa den här maskinen. Eller måste komma in i maskinrummet. Och det gör vi så här.
Som sagt, du får ju mer storyn presenterad för dig än vad du får uppleva den. Eller du får ju uppleva den, eller får leta dig fram. Jag var alltid så himla besviken på att man inte kunde gå igenom till den här festivalen. Jag kommer ihåg att det fanns screenshots där Olivia, en av de senare karaktärerna, stod där inne. Och det var inte med i spelet. Och jag blev så himla besviken på att jag vill gå dit och titta. Looks like some sort of crafty mine. Nu ska vi ta lite bröd faktiskt. Är det 2 bröd jag behöver? Since I really didn't get to celebrate the festival this year, I think I'm entitled to a little pan de muertos. Pan de muertos? Jag tror att det bara är en jag behöver. Hey, what's going down, clown? Hey, back off, suit. I'm practicing. Practicing? Practicing what? Practicing what? Wringing your neck. What does it look like? Some festival, huh? Yeah, pretty busy. My carpal tunnel syndrome's really acting up. But you don't have any tendons. Yeah, well, you don't have a tongue, but that doesn't seem to shut you up now, does it? Så jäkla dåligt humör. Can you teach me how to do that? Well, since you're a beginner, why don't you practice the first step? Which is? Blow! Jag älskar att han är sminkad på liksom skallen, rakt upp och ner. Det är underbart. Twist me up one of them, huh, fella? Yeah. Twist this, all right? Vad ska vi se? Bang! Pop another one. Lousy, bony fingers. Och det där är en ledtråd. Det är så himla bra det här spelet på så många nivåer. Bet you can't do a cat. Shows what you know, buddy. I can do anything. I can do birds, amphibians, famous poets. Go ahead. Name one. Jag ska faktiskt ha 2 dead worms, så vi tar det. A dead worm. Heck, that's easy. There's no limit on those. My kid wants another balloon animal. Jeez, what now? Do you have any more dead worms back there? Well, sure. Vi kan ju ta en. Vi ska ha ett ballongdjur också. My Kid wants another balloon animal. Jeez, what now? Dingo cat. Robert Frost. Robert Frost. Trying to stump me, eh? Ta-da! Ta-da! Den tar vi. Den ska vara senare. Har vi gjort vad vi kan här. Då ska vi se. Vi ska alltså få den där maskinen ur funktion. För det var det han varelsen kom och klagade på. Så då gör vi så här. Och du vet vad som händer när man tar den blå och den röda. När man mixar dem. That smell. No thanks. That stuff smells terrible, man. Så då tar vi inventory. Och så en liten deadworm. Och fyller med röd. Det här var en sån här grej som var svår på den gamla goda tiden. Jag tror jag var tvungen att hitta en walkthrough på någon PC Gamer-tidning tror jag hade. Minnen! Och nu ska vi ha då den blå. Så. Let's go back. What? Nämen. Så. Är det nu du börjar knarra, va? Nej. Det kanske inte är nu. Jag vet att vid något tillfälle börjar knarra bara för att man har en ballong på sig. Då säger hon någonting. Så väl minns jag det här spelet. Alltså det är, ja. Ska vi se. Då ska vi skicka ner den där. Ska vi se vad det är för någon, om han säger något. This balloon is filled with a dark chemical.
är den mörka? Vilken är den ljusa då? Är den där? My message tube is full of nothing, as usual. This balloon is filled with a light chemical. Så en mörk och en ljus. Look out below. Jag hörde ibland, för det finns ju kommentarspår till det här spelet. Och jag hörde så finns de här rörsystemen, de här vakuumtuberna kvar i många gamla hus i New York. Men att man har använt det och drar kablar i istället eftersom systemet inte används längre. So I've heard. That doesn't sound good. Ahaha. I should close Bruno's record before the black marks burn into my screen. Screen burn. Var det aktuellt på en Art Deco-dator? Framförallt 98 när det här släpptes. Jag tror att det var 90. Jag tror jag sa 97 förut, men jag tror att det är 98. Servers down again. What else is new? Då ska vi se. Ner här. Och nu kolla servern. Nu tror jag repliken kommer. Ej, skväst! App. Jag älskar hans låt. Han kommer komma tillbaka senare i spelet. Långt senare. Men först ska man göra det här. The deadbolt looks like it's not set. Det måste man komma ihåg. Annars blir det fel. Just locked an open door. Strange, yet symbolically compelling. Our cheerful communications maintenance staff is on the job. Hi, I'm not getting any messages. Is the server down? This is their idea of a joke? They think it's funny? I'd like to jam their tubes with packing material. See how they like that? So you're saying the server is down, is that it? The server is not down. It's never down. It's just temporarily unavailable while I'm doing some maintenance, that's all. So how long is it gonna be down? With a job like this, you can never tell. Probably hours. Or until no one's around to see you sneak out, eh? Whichever comes first. Can I squeeze in there, just for a sec? Are you kidding? This is a highly secured area. No one's allowed in here who ain't me. What's so special about you? I, sir, am an elemental spirit, summoned up from the land of the dead itself. Yeah, let me guess. You were given one purpose, one skill, one desire. Fixing pneumatic tube switchers. No, I was created to run the elevators, but they put in those dang motion detectors and put me out of work. Nu kommer den. Lyssna på den här repliken. Den är så jäkla härligt levererad. Kommer att finnas med mig för alltid, tror jag. Just curious. How'd you get in there? I squeezed down one of these tubes like a pixie. How do you think I got in here? Through the door, just like you. You know, I really think it's clean enough. Oh, it's clean enough to run, all right. I'm just fiddling around to be safe. You know, gotta cover my ass. Yes, you do. Who would do a terrible thing like this? It's those punks in the mailroom. They think this baby is going to put them out of a job. And they're right. Say, chatty Cathy, I got a lot of tubes to flush here. Hey, me too. I'll let you go. Har lite butt crack är ju fantastiskt. Just det, nu exploderar så kommer det. Oh, not again. You trying to blow this joint sky high? That's a magnesium compound fire extinguisher. Spray that on this packing foam and we'll both be riding the giant Roman candle out of here. What? Why would they put something so dangerous in here? I guess they didn't expect this room to be full of hazardous waste. Där är också en ledtråd. Där är också en ledtråd. Så, då går vi härifrån och låter det här... Den här tankkontrollen här ibland alltså.
good enough for government work. DOD står på ryggen. Här faktiskt alltid tänkt. Det där tyckte jag alltid var lustigt, att han kom ut, han gick ut efter mig och Calavera kom ut alltså så här först i dörren. Alltså det är ju inte något mer, ja, det kanske är något utrymme här inne förresten. Just det måste det vara, för det är rutigt golv. Det var inte rutigt golv där inne, va? Vi kollar. Nej, ja, då var det en korridor. De skulle kunna ha gått om varandra, men det är inte troligt. Då ska vi se. Hade jag inte låst dörren så hade den inte varit öppen nu. Och nu ska vi se. Och det här var ju varför jag... I think that's the other end of Domino's message tube. If I could just get in there. Det var därför jag tog ett kort och slog hål i det. För hade jag inte slagit hål hade det sugits med utav trycket. Men det gör det inte nu. Så nu gör vi så här. Mercedes Colomar, client number 9308, blah, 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 died of chickenpox, time of death, yada, yada, yada. Aha, positive attributes, volunteered time reading stories to dying children. That's good. That's really good. I think you're it, Mercedes Colomar. I think you're the one for me. Gladys, are you loco? What got into you? That was a company car. Oh yeah, and it's even better company now. I'm in. Åh, vad kompressad filmen är. Filmklippen från 98. Det ser till och med säkert ännu värre ut på YouTube för dig idag. Och färgerna är ju... Ja, åh, vad kompressat det är. Shit, det har gått lång tid. Buenos dias. Snart 20 år. You're not the nurse? 19 år, herregud. No? You're not here to give me my medication? No, but I am here to ease your pain. Guess they couldn't save me, huh? No, but there's still a chance you could save me. Alltså, fruktansvärt bra röstskådespelare. That's a lot of responsibility, Mr. Calavera. What makes you think I've been all that good? Miss Colomar. Meche, please. Meche. I can see it in your face and in your file here, where it says you're entitled to a first-class ticket to... nowhere? What? Did I do something wrong? Not according to your bio. It was spotless. At least the part I read was. I'm not sure I like the implication, Mr. Calavera. The only implication here is that I'm fired. Is it something I did? Are you sure you're Mercedes Colomar? Yes. Would you like to see my birthmark? Sure. Where is it? It's wherever you guys put my skin. Anything about your past you haven't told me? Quite a bit, considering I've told you nothing. Shoplift var också ett där ord som inte jag visste vad det var när jag var 13, 12, 14, 13, 14. Did you kill much when you were alive? Very little. Were you a big shoplifter? Well, they accused me of it once. Really? But it wasn't my fault. That puppy followed me out of the store. Oh. Never killed anybody? I have to confess, I never killed anybody. Not even a teensy bit of killing? Maybe I just wasn't trying hard enough. Ever cheated on your taxes? I've never paid taxes in my life. Aha. I've never made enough money to be taxed. You know, it's mostly been all volunteer work. Uh-huh. Mean to animals? Oh no, I love animals. Once, when I was volunteering at an animal shelter, Just stop right there. Ever cheated on your husband? Mr. Calavera, there's no ring on my finger. There's no skin on it either. I guess you'll just have to trust me then. Work with me, Meche. Give me some dirt. Well, I could do something bad right now if that would help. Wouldn't count. Sorry. Litter? Oh, Manny, is that the best you can do? I give up. Don't say that, Manny. Excuse me, but I have to go straighten this mess out. Sorry to be so much trouble, Mr. Calavera. It's no trouble, but please, call me Manny. Det döpte jag förresten mina Nintendogs till. Mina första Nintendogs på Nintendo 3DS. Så döpte jag dem till Manny och Meche. De levde länge. De lever säkert på något DS Card. Nej,
Jag sålde nog det. My computer gives me instant access to our database of deadbeats. I just don't understand it. Why can't I find anything good for Mechi? Det är märkligt. Vi måste kolla det här. Vi måste kika på det här. She looks fine to me. I'm still on the case, Mechi, but I haven't found anything for you yet. Maybe I'm not the woman you were hoping for. Wasn't too long ago that the name on that door was Supply Closet. I'm sorry I let you down, Manny. Åh, det skär i hjärtat varje gång. Ah. Hey, funny bones! In my office! Now! Så tydligt att han är en filmsekvens. Vandalize company property in order to obtain secret information so you could take your illegally modified company car and your unregistered driver and run domino here off the road. All in order to steal a client from her legitimate agent. There's nothing legitimate about this place. You give all the good clients to Domino. Manny, now I'm embarrassed for you. You've embarrassed the whole office. I'm going to call the woman in here so you can apologize to her yourself. Ava, send in Ms. Colomar, please. She left about 15 minutes ago, sir. She said she had a long walk ahead of her and she wanted to get started. Walking? She had a ticket on the number 9. Why does she think she has to walk? That's the best package I could find for her. Now you see why I give all the good clients to Domino. That woman was a saint and a shoo-in for a double-end ticket that she's not going to get because you just couldn't find it. And now, because of your little stunt, she's out there, on her own, walking by herself through the petrified forest, facing the demons of the underworld, alone and unprotected. This is her reward after a lifetime of hardship and public service? Her destiny stolen by some overreaching salesman looking for a fat commission he didn't deserve! Get in there and stay put until the boys downtown tell us what they want done with you. Someone's gonna take the fall for this, Calavera, and it ain't gonna be me! Ja, där är vi fast. Och jag tror att vi avslutar dagens avsnitt med det här. Spännande. Spännande. Vi har ju fortfarande inte kommit förbi. Jag vet att jag har spelat lite utav det här. Men som sagt, vi får se. Det kanske blir en serie. Jag är sugen på att fortsätta. Och om du är det så får du hemskt gärna berätta det nedanför bland kommentarerna. Eller genom att trycka på den där tummen. Men det spelar egentligen ingen roll. För det viktigaste är att du tar hand om det och har en fortsatt grym dag. Och tar hand om människorna runt omkring dig. Och tack för att du tittade. Så kanske vi ses i en video framöver. Hela serien finns i en spellista här på... Hela serien på 2 avsnitt, om det nu blir en serie. Finns i en spellista här på min YouTube-kanal. Så ta hand om det och må gott. Så kanske vi ses i framtiden. Tjong!